Här blir det, det blir det här rattna om här säkert om tänker jag. Lite bort då där. Ja, det är dotskytt. Så jag tror det blir lite ännu andra här. Rätt ner. What do you think about those birds? Leave a comment down below. Oh yeah! Snake, hva vanskelig å se?